Joel, du starter med at se den første del af kampen fra bænken, og så kommer du ind og får sat os i front. Hvordan var det? Det var jo super dejligt. Ikke så dejligt at starte bænken, men det var dejligt at komme ind og gøre lidt forskel. Og selvfølgelig vinde kampen til sidst. Og sådan en derby-sejr, hvordan føles det i forhold til de andre kampe at vinde den, også for, når du ser, hvor glad fansen er bagefter? Men det betyder jo sindssygt meget for spillerne. Se alla så glada, vi är själva också riktigt glada. Det här är helt klart en av, visst inte den allra största kampen på säsongen. Och vinna med 3-1 på hemmaplan, det kan inte bli så mycket bättre. Och ordentligt sett en god period för oss. Vi är ju stadig ubesejrade i Superligan, massor av kampe. Och också för dig, hvordan føler du vores form är lige nu som hold? Jag syns vi är i god form. Vi spelar gott offensivt. Men också defensivt. Sen är det selvfølgelig så skapar motståndarna alltid chanser. Och är det så fick de skåra på en rätt lätt chans. Men jag syns vi är i god form. Alltså vi står tryggt och sällan vi ligger under med 1-0 så syns jag vi pressar på. Och det gör vi också efter 2-1 och 3-1. Så jeg synes, det faldt stabilt. Og det er jo endnu en kamp, hvor vi kommer bagud. Det er selvfølgelig ikke rart, men igen vinder vi det. Det virker som om, at vores mentalitet lige meget hvad, der går mod os inde på banen, den bare står skarpt. Kan du sætte nogle ord på det? Nej, jeg ved ikke, hvorfor det har blivet. Så jeg synes ikke, det var lige så stabilt sidste sæson. Men jeg tror, vi har lært oss massor av de här europeiska kamperna och selvfølgelig också av Superliga-kamperna. Och vi vet nu att vi har mer selvtillit och vi vet att vi kan spela. Och vi är nöjda till att sparka langt som vi gjorde lite i sista säsong i perioder. Utan vi är också goda till att hålla bollen och spela runt när vi är föran. Och det syns jag, det är superviktigt. För vi kan ha en böljande kamp när vi är före med 2-1 eller 1-0 eller vad det nu kan vara. Så vi minimerar chanserna de får. Så. Och till slut här, dig personligt, det verkar som om att du är ett riktigt gott sted. Du spelar en massa och spelar riktigt gott och målar sist också de sista par kampe här. Hvordan føler du din personliga prestationer är lige nu? Men som hållet, syns jag. Jag har kommit gott in i det och jag har det okej på vänstersidan. Vi har goda relationer där ute. Och så är jag glad för att ändligen få lite poäng. Blev assist och skåra mål. Så det tycker jag.